Ja, på sig. Nej, det var sagt. Jag heter Saban Anobashvili och jag är 15 år gammal och spelar för ATL i Lund. Har varit här på gymnasiet i en månad ungefär. Hur har den första tiden varit? Ja, till en början var det lite konstigt kanske att flytta hemifrån och så. Men nu känns det som att man har vant sig lite och speltiden, alltså antalet timmar, både fys och tennis har gått upp mycket, speciellt för mig. Jag tränar lite i hemmaklubben, men nu känns det ganska bra. Och det är inte så stressigt heller med skolan, så det är perfekt. Jag heter Tilde Jagare, jag är 16 år och jag spelar för Fairplay. Det var roligt, det har varit något nytt, så att jag känner att det har varit en bra tid här nu första. Det känns som att man får in en rutin också. Varför valde du att göra? Jag valde för att jag tyckte att det var bra tennismöjlighet, mycket bra tränare, mycket bra spelare. Och det, samtidigt så har de en kontakt med skolan så att jag alltid får, så att man får kombinera på ett bra sätt. Tänk att möta nära. Det känns alltid lika roligt och motiverande att få in lite nya ungdomar. Nu har vi lämnat ifrån oss tiorna och de är på god väg till college allihop. Och, så det känns jättemotiverande att få in lite nytt. Nya motiverade ungdomar och den här gruppen vi får in här nu i höst, har fått in här i höst, känns jättebra. Det är tre pojkar, två flickor och de har fallit väldigt bra in här första fem veckorna som vi varit igång här. Vad har ni gjort? Ja, vi brukar ju alltid starta upp lite lagom och stämma av lite med dem hur mycket de har tränat innan, hur mycket de har spelat. Vi har ju kick-off. Där vi tillsammans och försöker forma gruppen tillsammans med tvåorna, treorna. Där vi har gjort lite roliga aktiviteter. Vi har tränat mycket ute i längre period. Det är faktiskt första dagen idag måndag som vi officiellt började inomhus. Förra veckan hade vi två matchspelsdagar där alla var igång. Och ettorna var igång också såklart. Och sen har det varit mycket att komma in i rutinerna och hitta rätt med skola, schema. Schemaläggning, träning kontra lektioner på skolan. Ja, jag kände att jag ville bli rätt bra på tennis och jag ville blanda ihop. Jag vill inte att man skulle tappa bort skolan så mycket heller. Så jag tyckte att Båstad var ett rätt bra val. Både för mer studier och tennis. Ja, Olle Wallin känner jag. Och Albin Ekenros också en del, har jag känt. Så du har frågat om lite innan? Ja, exakt. Jag har fått reda på lite hur det känns och så. I sommar har vi ändå tävlat lite grann. Det har varit lite speciellt med eftersom corona kom, så det har inte blivit så mycket internationella tävlingar. Annars hade jag hoppats att det skulle ha ökat lite under sommaren. Men det har blivit mer sommartorer då. Så att det har varit det och nu blir det väl lite vintertorer. Förra året vid den här tiden så var vi ju iväg med våra ettor och några tvåor i Spanien på två ITF-tävlingar. Och det är inte aktuellt just nu och har inte varit aktuellt heller. Och vi diskuterar självklart med skolan och vi lyssnar lite med RF också omkring det här med att tävla utlandet framför allt. Och vi har väl planerat att spela våra mycket svenska tävlingar här i höst. Och vi sitter nu, vi tränar här den här veckan och lägger fast programmet 100% vad vi ska köra här med ledare och sånt i höst. Men det blir mycket nationella tävlingar i första omgången och sen får man ta det lite hur det kommer sig och hur signalerna är liksom ute i världen med tanke på corona och så. Jag ser väldigt mycket fram emot att få tävla lite som själva riget, att alla åker på tävlingar och sånt där. Det känns som att det blir kul att få en gemenskap, att man, även om man är själv på matchen, så är man som en gemenskap runt tävlingen. Du, vad har du för framtidsdrömmar inom tennis? Jag har inte tänkt så mycket på det, men alltså gå ut på touren, kanske gå college, något sånt i alla fall. Det känns gött.